Fyraåringar vaknar klockan 5 på morgonen och är helt hysteriska, medan 14-åringar sover till klockan 11 och vill inte gå upp. Det borde finnas ett sätt att balansera detta på, och jag tror jag har lösningen. För 4-åringar, de är som den här studsbollen. De bara studs, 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 man väcker dem på morgonen och så bara åh, kom igen, ska vi leka, ska vi leka, ska vi leka. Till skillnad från tonåringarna. Tonåringarna, de är mer så här. Precis. Därför att det här, det är play, do, lera. Seg. Ja, men du vet, lite som tonåringar är. Men jag har lösningen. Ja, du vet, nu lyssnar du. Jag ska visa. Det är nämligen så här. Att jag utvecklade min sug- och studsapparat. Ja, det är en sug- och studs helt enkelt. Som du säger, sug och studs. Mm. Denna sida mot fienden. Yes. Den funkar så att den kan suga ur studs ur ett objekt eller en person. Och sen applicera det till en annan. Så låt mig få demonstrera. Fyraåring. Tonåring. Patenterad, jag är väldigt stolt. Tar man nu och formar om tonåringen till en boll igen. Socialstyrelsen ringer. Nej, du får inte forma om individer på det där sättet. De håller på att utveckla sin identitet. Så, där. Kolla nu. 4-åring. Va? Mycket mindre studs. Tonåring. Ja. Ställ i ditt rum. Måla garaget. Vad du ser. De bara hohoho, tjihu. Amen. Jag heter Arkadia. Det här är Corona-karantänen. Jag gör en korkad film varje dag. Vill du stötta mig så ska jag bara berätta att jag gillar kaffe jättemycket. Och man kan använda det här för att ge mig en kopp kaffe. Då skulle jag bli väldigt glad. Jag blir också glad ifall att man kommenterar, delar, gillar det jag håller på med. För då kanske det är fler som får se mina dumma filmer. Vi ses imorgon då med en ny film. Det är en sån trolldeg det här.